Välkommen till Skummeslövs kyrka nere vid Laholm i södra Halland. Här har vi en liten pärla, en orgel av Johan Niklas Söderling och hans bröder, byggd 1846. Vi går och tittar på den. Här ser vi den lilla Söderling-orgeln och som ni ser är den sammanbyggd med läktarbarriären. Det här var ett sätt som man ofta använde när det var lite bristande utrymme på läktarna. Och när man ville ha en god plats för orgeln och det inte fanns så mycket på läktaren, då ställde man dem ofta i läktarbarriären. Och då fick man också det goda med sig att orglarna klingar väldigt väl ut i rummet. Istället för att de står långt in på en läktare så sjunger de rakt och fritt ut i rummet. Och då sitter man också och spelar på sidan eftersom man ju inte kan ha ett spelbord i fronten. Det gör också att den som spelar sitter lite skyddad av klangen så den inte blir så kraftfull. Och man har god kommunikation nedåt. Man ser prästen och altaret och en eventuell kör eller solist som står här framme. Ett väldigt praktiskt byggsätt. Den här är alltså byggd 1846 och Söderling som började bygga orglar tillsammans med sin pappa i början av 1820-talet när han var ganska ung. Han föddes 1802. Han hade nu kommit igång ordentligt med sin egen verksamhet och 1840 så hade han bestämt sig att han skulle försöka bli examinerad orgelbyggare. För vid den här tiden så behövde man en examen för att bli professionell orgelbyggare och man behövde ett privilegium. Fortfarande behövdes detta, det avskaffades lite senare på 1800-talet. Men det var en slags F-skatt för hantverkare. Hade du ditt privilegium och ditt mästarbrev så att säga från din examen, då kunde du bygga orglar fritt i hela riket. Hade du inte det, som Söderling hade det före 1840, då fick man bygga på dispens i vissa regioner. Men då åkte han upp till Stockholm och så tog han lite lektioner för en matematiker och så avlägger han då sin orgelbyggarexamen för Musikaliska akademin. Och det här hade svenska orgelbyggare gjort i många år. Det finns lite berättelser från 1700-talet om hur de här examinationerna gick till. Ganska mycket behandlar man teoretiska ämnen, alltså tekniska kunskaper på det teoretiska planet. Till exempel matematik i olika aspekter. Vi vet att Söderling fick ganska goda vitsord efter sin examen. Det gick bra för honom. Men vi vet tyvärr inte så jättemycket om hur den gick till. Det finns väldigt lite beskrivningar från examinationerna. Någon från 1700-talet och Söderling berättar själv i ett sammanhang lite grann om hur hans egen examen såg ut. Men i en liten marginalanteckning i protokollet till Musikaliska akademin så står där att han har genomfört sin examen och i marginalanteckningen står det att han har visat mycket goda kunskaper i till exempel matematik. Och där fick han ett år senare sitt privilegium och då var han examinerad och privilegierad orgelbyggare och detta skriver han stolt genast i tidningen att ni är välkomna med beställningar till mig, jag har examination och privilegier. Den här lilla orgeln byggdes egentligen helt och hållet om 1937. Den fick nya väderlådor, spelbord, allt möjligt. Att betrakta som en ny orgel. Men allt det gamla pipverket sparades så när som på stämman trumpet. Den la man på vinden. 1994 så beslöt man att man skulle rekonstruera den här orgeln. Och det arbetet utfördes av Ålems orgelverkstad och dess dåvarande ledare Sune Fondell. Och då valde man att gå tillbaka till Söderlings original i det närmaste. Man la till en stämma här och var, men byggsättet och klangen är mycket, mycket nära Söderlings original. Och då finns det ett litet stycke söderut här så ligger Östra Karups kyrka, precis vid Hallandsåsens
på Hallandsåsens norra sida. Och där finns en nästan likadan orgel bevarad helt i originalskick. Och då kunde man helt enkelt kopiera väderlåda, mekanik, spelbordsdetaljer och så vidare. Så vi går upp och tittar. Här ser vi baksidan av verket och under årens lopp så hade det försvunnit en del av trumpeten. Men ni kan ganska tydligt se vad som är nytt och gammalt här. Här ser ni till exempel en gammal del av trumpeten. Och det här i detta trästycke som inne i stöven själva tungan sitter. Ett rör som är uppslipat på kanten så att det blir en öppning. Och där även en tunga som slår mot det underlaget. Här ser ni ett antal gamla pipor och här ser ni några nya som har kompletterats med. Det är ungefär hälften av art. Några av tuberna är gamla, de flesta är nya. De här uppsatserna som egentligen mest bildar klangen. En slags resonatorer, eller som en megafon ungefär kan man säga. Här innanför står då de så kallade labialpiporna, de som fungerar som en blockflöjt. Där kan du se hur luften kommer in genom en fot och så är den platta rakt genom pipan och en springa där. Och där kommer luften och bryts mot uppskärningens övre kant, precis som i en blockflöjt. En luftström bryts mot en vass kant. Nästan alla av övriga pipor här inne är originalpipor av Södling, förutom träpiporna som har gjorts nya. Så såg det ut här inne och då går vi ytterligare ett stycke och tittar på orgens spelbord. Här ser vi det sidspelade spelbordet. Här sitter stämmandragen. De här andragen är exakt kopierade efter Östra Karup. När man rekonstruerade orgeln så valde man att utvidga dispositionen med en stämma. Och det är den här stämman kvinta tre fot. Det är en klang som absolut skulle kunna ha funnits hos Söderling vid den här tiden. Och i den här storleken av orgel. Så det är ingenting som är främmande eller något modernistiskt tillskott. Utan det är helt och hållet i Söderlings klangspråk. Om du vrider kameran bakåt där, så ser ni att här är en nisch i bakväggen och där innanför ställde man en liten pedal, ett litet pedalverk med två stämmor, en 16-fot subbas och en violong 8 för att ge psalmsången och repertoarspelet lite grund och botten. Men det är också någonting som är helt separerat från originalskåpet och därigenom inte på något sätt förändrar Södlings original. Det är alltså en väldigt medveten och väl genomförd rekonstruktion. Man kan också säga att den här typen av orgel, den har, ska vi se. Oj, får vi ta det igen där. Ja. Man kan också säga att den här modellen av orgel, den har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 manualstämmor. Det är en slags grundkoncept för en svensk psalmorgel från 1800-talet. Det byggdes enorma mängder av orglar i den här storleken. Så mellan 5 och 10 stämmor med lite små variationer. Alla orgelbyggare byggde de här. Även de största, mest kända orgelbyggarna. Så större delen av deras produktion var att på nästan löpande band producera små psalmorglar till alla de många, många kyrkor som ville ha orglar under 1800-talet. Det var ju då som det liksom exploderade med att man ville ha orglar i kyrkorna. På 1700-talet var det ju faktiskt så att merparten av kyrkorna hade inga orglar. Man hade inte råd. Man hade en försångare, det fick räcka. Så det var säkert en stor satsning för lilla Skummeslöv att skaffa den här fantastiska lilla psalmorgeln. Och trots sin litenhet så har den en stor rikedom av färger och klanger och möjligheter.
att skapa stämningsmusik, att ackompanjera psalmsången och naturligtvis spela utgångsmarschen. Även i de här bygderna som jag nämnde så byggde Söderling en hel del instrument kring i trakterna av Laholm, Halmstad, Falkenberg, Varberg. Det var liksom hans, ett av hans kärnområden där han byggde det mesta av sina orglar. Och som sagt, den här kommer från den där tidiga perioden när han nyss hade blivit privilegierad orgelbyggare och byggde i en lite äldre stil som var färgad av den store mästaren Per Zacharias Strand i Stockholm. Och den stilen kände Söderling mycket, mycket väl till eftersom han själv var organist vid en av Strands orglar som stod i den så kallade Fattighuskyrkan i Göteborg, den som idag heter Mariakyrkan. Och ännu idag kan vi höra på den klangen i Mariakyrkan och definitivt känner vi ett släktskap från 1824 i Fattighuskyrkan till 1846 i Skummeslöv. Där är rötterna så att säga till den tidiga Söderlingstilen. Det var lite om orgeln i Skummeslöv. Kyrka, ett instrument byggt 1846 utav Johan Niklas Söderling. Eller? Ja, det där är en intressant fråga. Vad är det här egentligen för instrument och vem är upphovsman till det? Och det väcker egentligen större frågor om hur vi ser på vårt historiska orgelbestånd. Här har vi ett instrument som ursprungligen byggdes 1846, som byggdes om radikalt av Frobenius 1937 och som rekonstruerades i princip som den var från början 1994 av Suno Fondell och Ålems orgelverkstad. Men frågan är, vem är upphovsman? Vem har gjort det här instrumentet? Och hur definierar vi en historisk orgel? I Sverige har det kommit att bli en definition av historiska orglar av vad den har för väderlåda, luftlådan som piporna står på. Och det var orgelforskaren Einar Erisi som under mitten av 1900-talet arbetade väldigt mycket med att kartlägga de klassiska orglarna i Sverige. Och med klassiska menar han den obrutna kontinuerliga tradition som man ser från äldsta tider genom 1700-talsskolorna och de tidiga 1800-talsskolorna fram till ett som han menar ett bestämt brott med traditionen eller en tydlig nyorientering då senromantiken kommer in i Sverige genom Per Larsson Åkerman som studerar i Bryssel för Merklang och Schütze och för in någon slags fransk ton och senare också mycket tyska influenser, senromanska influenser. Och för honom var brottet där. Och då undersökte han alla orglar som tillhörde epokerna före. Och vi talar ungefär om fram till 1860, då Åkerman kommer tillbaka. Sen är det klart, orgelbyggare som har haft sin huvudsakliga verksamhet före 1860, men som håller på 20 år till, deras orglar finns också med i hans tänkande för att han menar att de inte är så präglade av den nya stilen. I alla fall inte så hög grad. Men han fastslår i alla fall att det är väderlådan som konstituerar vem som är upphovsman av orgeln.
Har den en gammal väderlåda så räknas den som en historisk orgel. Lite grann oavsett vad som står på väderlådan. Så det kan alltså vara egentligen pipmaterial som är hur ungt som helst, men väderlådan är gammal och då räknas det som ett historiskt instrument? Ja, i princip. Det finns exempel i det mycket berömda orgelinventarium som Erisi satte samman på 60-talet och som sen reviderades av Axel Lundbäck på 80-talet. Det finns exempel på orglar som har väldigt, väldigt lite originalpipor i sig. Jag minns nu inte namnet på kyrkan, men det finns en kyrka uppe i trakten av Östersund som har en 1700-tals väderlåda som har flyttats över till en annan kyrka och där det finns kanske ett par ganska ordentligt förändrade stämmor på lådan från 1700-talet. Men allt övrigt i den betydligt större orgeln med två manualer och pedal är pipverk från 1912 och alltså ger ett väldigt, väldigt tydligt intryck av senromantik. Och jag tänker lite grann hur situationen var på säg 30, 40, 50, 60-talet när Erisi hade sin huvudsakliga verksamhet. För honom var nog pipverket, han valde nog väderlådan för att den var mer handfast, det var lättare att förstå. Men när man kommer in på pipor, vilka orgelbyggare under den epoken gjorde restaureringar av pipverk i syfte att återställa och bringa tillbaka till original? Det var nästan bara en enda firma som ägnade sig åt det och det var bröderna Moberg i Sandviken. Och mestadels inriktade man väl sig då kanske på en lite äldre stil, på 1700-talsstilarna. Man restaurerade Hedlundorgen i Sandviken och Wisteniusorgen i Åtvid och så vidare. Men tanken att återföra en senromantisk orgel till originalskick, den var nog mera främmande även för dem. Men idag så har vi en helt annan situation där vi, när vi bygger nya orglar, behandlar pipverket med kanske större respekt. Och det har gjorts många, vad ska man säga, rekonstruktioner av instrument där det finns mycket pipverk kvar ifrån tidigare stilar. Och där man är väldigt noga med, som, precis som här i Skummeslöv, att också på det tekniska området helt och hållet följa den gamla stilen och göra det på ett pietetsfullt och snyggt och ärligt sätt. När man spelar på det här instrumentet så andas det 1840-tal i alla stycken. Man känner ingenstans det här är nytt. Så varför skulle vi idag inte kunna kalla Skummeslövsorgen för en historisk orgel? För nästan hela pipverket inne i den är från 1846. Det är ungefär halva trumpeten som är ny. Och så den tillagda kvinten i huvudverket. Och den lilla pedalen som står helt separerad bakom orgelskåpet. På den här resan har vi faktiskt besökt två andra instrument där samma problematik möter oss. Och det är Backa kyrka i Göteborg. Där man på ett mycket noggrant sätt har närmat sig Södlings lite senare stil från 1868. Och skapat ett instrument där den gamla södlingska helheten finns obruten och fullständigt övertygande. Men där man har valt att på vissa punkter i dispositionen tillföra några nya stämmor. Och om du skulle få sätta ett nya, så att säga, premisser för vad som är skillnaden då, vad vi skulle kunna kalla för ett historiskt instrument och ett historiserande instrument. Vad skulle du föreslå då? Jag skulle nog ändå säga att ett historiserande instrument, det är ett instrument där det i de allra flesta stycken är helt nytillverkat. Men när man väljer att bygga i en gammal stil. Det finns också många fina exempel på det, där man återskapar helt försvunna instrument. Det kanske bara finns en fasad, eller någon enstaka stämma, eller någon enstaka detalj. Och därefter så återskapar man ett instrument fritt utifrån det. Men ett historiskt instrument, jag har väldigt svårt att inte kalla Skummelslövsorgen för ett historiskt instrument. Med tanke på att hela dess klangapparat,
Alltså den delen av orgeln som når ut till de som sitter och lyssnar. Och där hela den atmosfären och upplevelsen är obruten i det här instrumentet. Då har jag väldigt svårt att inte kalla den för historisk. Och där kan man också tillägga att vi i Sverige har kanske haft en lite snävare definition. Man åker ner till Tyskland till exempel, i det orgeltäta Ostfriesland i nordvästra Tyskland, så har vi mängder med historiska orglar. Och de finns böcker om dem också man kan följa. Där står en orgel från 1612 och där står en från 1500D och 1700D och så vidare. Och när man kommer dit så tittar man in i skåpet och ser, ja, det är nybyggt det mesta. Men det finns mycket pipor. Och är det väl gjort och vilar på historisk grund, så tycker jag att den definitionen som tyskarna har, en välbevarad fasad, en god del av ett välbevarat pipverk, då kan man absolut bygga ett tekniskt sett nytt verk och kalla den för historisk orgel. Så jag tror att vi kanske har kommit till den punkten att vi skulle våga rucka på Irisis princip om den bevarade väderlådan.